Hej. En gång så skulle jag åka till Malung för att hälsa på en kille som jobbar på Jofa. Jag kommer in på företaget där och jag tycker att jag möts av lite väl bistra miner. Jag fattade inte om det kanske var jag som hade gylfen öppen. Kontrollerade det, hade ingen gylf öppen, kom ännu längre in på väg mot hans kontor. Skulle precis gå in genom dörren, då är det en som ropar efter mig. Släng ut den där snorkråkan. Och jag fattade ju inte vad det var. Snorkråkan i det här fallet var alltså Nikes logotyp som jag hade på mina skor. Jag hade gått in i fiendeland med deras varumärke. Det var ju inte speciellt bra. Men jag förstod ju styrkan i ett varumärke. Du som är företagare, har du funderat över vad styrkan i ett varumärke kan betyda? Det kan betyda bra mycket mer än att bli utslängd med huvudföre från Jofa i Malung. Därför kommer varumärkesstrategen Mattias Hansson hit till Leksands Sparbank den 14 mars och håller en föreläsning. Fundera lite på hur du jobbar med ditt varumärke i ditt företag och så ser du till att anmäla dig. Så ses vi på Leksands Sparbank den 14 mars.